actually do cuss a little. What's your favorite curse word? Probably fuck. God morgon. Det är vår sista frukost här i Antwerpen. Och vi håller på att... laga frukost här. Vi har lite belgiska våfflor, så har vi köpt lite baguette, lite ost. Och så har vi en smör från restaurang. Lite sylt. Och så har vi kaffe latte espresso. Och så har vi kaffe latte macchiato. Mums. Mums, mums. Och nu ska vi käka frull och sen ska vi ta tåget till Amsterdam som går 10:30. Mm. Alltså Olle och diskar. In the bar. Det ska bli så tråkigt att lämna det här. Det är så fint här. Kolla. Så här har vi packat ner allt. Och vi kommer på att tåget går inte ens först 10:44. Så vi har ju ganska bra tid på oss. Klockan är ju inte ens 9. Men det är skönt. Så då kan vi ju ta det lugnt lite. Hej då. Och hur känns det här? Tråkigt. Ja, sorgligt faktiskt. Just det, jag inte berättat. Det här är ju Europas finaste tågstation. Wow. Så fint. Very beautiful. Ja, då har vi sett Europas finaste tågstation. Kunde vi åka härifrån? Alltså, den här tågstationen är så stor. Titta, flera våningar. Oh my god. Men gud! Nu går vi och kliver av. Sen åker vi ner igen. Snart lämnar vi Antwerpen och sen till Amsterdam. Oui! Vi letar efter en Uber som ska ta oss till hotellet. Vi ska bo på Hotel de Munk. Och det står att de inte har någon hiss utan en minitrappa. Så vi får se hur vi får upp den här. Men vi får väl hjälpas åt. Alltså, det här är den tyngsta väskan jag haft. Usch. Nej, Olle och Falle tar med så här mycket kläder. Det är jag som är med mest. Astung. Jag tror den väger typ 35 kilo. Och hjulen har slutat fungera. Nej, men nu ska vi vänta på Uber. Har du fått någon? Jag har 3 minuter bort. Okej, bra. Så där, då har vi kommit in till hotellet. Vi fick checka in lite tidigare så det var skitskönt. Och det här är vårt hotellrum. Wow. Så här är toaletten jättefräscht. Ja. Verkligen. Så här. Och sen, vi är på bottenvåningen. Asskönt för att vi slapp liksom ta upp allt det där. Men så här nere är vi då. Wow. Går det att öppna fönstret här tror du? Där uppe. Gör det? Måste jag göra. Jag vet inte om man gör det. Så. Oj shit. Sådär, outfit. Wow. Nu ska vi ut och käka lite lurre, lite sen lurre. Vi drog för här för annars blir så varmt så öppnade vi fönstret lite. Men vi har en fläck där så det är ju bra. Så nu ska vi bege oss ut på Amsterdams gator och torg. Nu ser vi ut här. Fan. Jag fattar inte byggnaden riktigt. Men vi bor på 19. Okej, så här går man ut då. Ut. Oj, jävlar vad dörren har varit. Så här ser det ut.
Wow, så där är hotellet. Musik? Ja. Är det fint? Ja. Det är så fint. Så nu letar vi efter en restaurang. Vänta nu då. Vart sitter vi nu? På... Snobb. Du beställer inte hamburgare, jag beställer in halloumi-sallad. Who am I? Ja. Det här är vår view for the restaurant. Wow. Alltså titta maten. Gud vad gott. Ja, verkligen. Usch, vad framställs sallad. Ja. Gud, det är en strumpa. Men gud, det är väldigt mycket sex. Här har vi mycket hash. Wow. Mycket hash. Väldigt mycket hash. Cheers. Jag gick på toaletten för att kunna spela lite kaffe. Men alltså, kolla. Ser ni det här? Det här är liksom ovanför. Det här kaféet. Och här kan man också sitta. Kolla vad mysigt. Undrar om jag ser olöda nu. Nej. Men kolla vad mysigt. Wow. Alltså, jag har nyss köpt den här jackan. Hur snygg? Vad tyckte du? Så snygg. Snygg. Du vill här nu. Alltså kolla bara på de här bilarna. Alltså den här kan ju liksom åka ner i vattnet. Förstår du? Det finns ingen steg heller. Nej, så trevligt i alla fall. Men nu ska vi hem och byta om Ollis fryser. Som fan. Jag frös också, men jag köpte en jacka, så för mig går det bra. Kolla, din... Skynda dig när det kommer bil, håll. Sådär, då har vi kommit fram till hotellet igen. Vi har ju varit typ lite på shoppingrunda. Och jag köpte den här. Eller det har ju sagt. Och det här är Olle som han köpte på second hand i Belgien. Jättesnygg. Wow. Why? Is this good? Yeah. Yes. I think so. Skål. Så där, då har vi anlänt till vår restaurang. Yeah. Var sitter vi? På grill. Någon pasta restaurang. Någon pasta restaurang. Oj, jag beställde in cannelloni. Men vart är tomatsåsen? Dilemma, vad beställer du? Jag beställer pasta och nu ser jag typ pennepasta. Jag hatar pennepasta. Det är den tråkigaste pastaformen som finns. Och så beställer jag det. Och så beställer jag det. Usch, så fint. Usch. Var det gott? Mm. Du tyckte inte om? Jag hade tomatsås. Wow, för att packa din sen. Det är influencer-event bakom som du ser här. Ja, där. Där är influencer-event. Kolla, alla står i smoking. Idag är det en ny dag i Amsterdam. Sådär, då är tanken att vi ska bara gå och äta frukost lite. För vi hade ett frukostställe precis bredvid vårt hotell. Sen är tanken att vi ska komma tillbaka, tvätta tänderna och sen gå ut på stan helt enkelt. Så en ny dag i Amsterdam. Yay. Nu sitter vi på vårt lilla café bredvid här. Wow, gott. Mums. Frukost nummer 2. Wow. God morgon, Logge. Ja. Tredje frukosten idag. Actually, I do cuss a little. What's your favorite curse word?
probably fuck. Så töntig. Alltså de här är så goda. Om ni åker till Belgien, drink those. Mjau. Olle, vad ska vi göra nu? Vi ska båt. Vad sa du? Vi ska båt i kanalerna. Ja. Så nu ska jag åka båt och här bakom är Anne Franks hus. Ja. Good morning, hi. Hur vill du sitta? Wow, nu sitter vi på båten. Yay. Så fint, alltså så kul att höra historien. Wow. Mycket man inte visste om så jag har gått och funderat på så får vi svar. Ja. Här är Olles älsklingar. Sluta. Där är min älskling. Nej. Alltså båtturen, recommend. Så berättade hon jättemycket historier som vi bara så här, gått runt och tänkt på så här, gud vad är det här? Varför är det så? Så verkligen alla våra frågor svarade. Ja, typ hur djupt vattnet var, det var 3 meter. Alla flaggorna och de såg, för det står så här, det är 3x och då tänkte vi att det var 6. Men det är ju... Tre faran, översvämning, eld och digerdöden, pest alltså. Yeah. Vi sitter på en restaurang här och jag har beställt carbonara. Har du beställt? Ravioli. Oj, vad gott. Mumma. Och så har vi lite bröd och ost. Skål. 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 Oj, vad gott. Bara för att vi äter så äter alla andra. Alltså det var helt dött när vi kom hit och sen så när vi satt oss så satt sig alla. Vi har ju snackat om hash brownies. Ska ta en på mig här. Så där, då är vi på rummet. Vi har varit här typ i... Hur länge har vi varit här? 2 timmar kanske. Ja, för vi var så jädra trötta. I alla fall jag. Alltså jag har så ont i mina ben. Alltså vi har typ gått... Minst 15 000 varje dag. Ja, minst 15 000 steg varje dag. Okej, det kanske inte så mycket för er, men det är mycket för oss. Nej, men så vi vilar lite här, asskönt. Så nu ska väl vi ut och göra Amsterdam. Vi var och tittade på Red Light District. Speciellt. Och se. Vad tyckte du, Olle? Konstigt. Så... Innan vi ens har kommit in på gatan så är det liksom typ, det är som en gata här. Och sen så är det 2 hus här. Och så är det stora fönster. Och så bara gick vi förbi. Så står det tjejer i bikini. Och typ bara står som skyltdockor. Mm. Är verkligen speciellt att vara där. Det var så konstigt för man gick ju verkligen från en vanlig gata. Och sen plötsligt var man ja, i liksom i en sån kvarter. Ja. Sen var det liksom såhär grabbgäng. Många gamla gubbar och ja, grabbgäng där. Nej, men usch, ja. För när vi gick förbi där så var det olika glasburar kan man säga. Ja, ish. Alltså det var glasdörrar. Och så sitter det, var en stol där och det där de sitter. Så får liksom de här människorna som går förbi då välja ut vem de vill ha sex med. Det är jättekonstigt. Det går inga båtar där. Det är väl ganska smutsigt vatten. Ja, och sen så är det pissoarer lite överallt. Ja. Och sen så är det, det står liksom klart att du inte får gå med alkohol. Och typ om du träder den så måste du betala 100 euro. Nej, så nu ska vi gå ut och käka lite dinner. Men just det, jag köpte den här scarfen. Den här. Mexikansk restaurang. Så gott. Jag beställer en mojito. Du beställer
mango margarita. Ja. Och så har vi beställt in som förrätt quesadillas. Wow. Wow, wow. Har du beställt tacos? Och jag har tortilla grande. Så fick jag lite ris till. Olle tror att han kommer verka arg i vloggarna. Det lovar jag inte. Är jag bara glad? Wow. Var det rätt? Ja. Aj. Magic cookies. Olle, ska du ha en? Ja, men jag har köpt. Va? Det finns som våfflor där. Shit, ser ni dessa? Space cookie. Magic cookies. Cannabis. Undrar om man ska köpa hem lite. Ja, det kommer ju... Skoj. Har du kommit stoppas i tullen? Polis! Svarar ju inte mig. Vad läcker mitt restaurang så här? Oh wow! Kan vi inte handla någonting? Scan an item. Jävligt. Vatten får du ta. Spring hem på vatten. Wow. Ska jag ta allt här? Nej, men jag har ingen väska, jag kan ta... Godnatt då! Godnatt! God morgon. God morgon. Vad ska vi nu? Mm. Vad ska vi nu? Kuken ihåg. Jag ska se alla tulpanodlingar. Det är sista dagen på vår lilla trip här. Europe trip. Mm. Ja. Oh, so fresh. Mm. Varför blir jag alltid rädd? Så nu så har vi packat lite här och sen så ska vi ta bussen ifrån någon station. Och sen så åker vi till La Kukenhof och ser på tulpanodlingar. Kul! Alltså igår var jag så mätt, det var länge sedan jag var så mätt. Jag kunde knappt gå. Jag kände, det kändes som att jag var höggravid. Ska åka nu? Kolla. Wow, 10 av 10. Alltså det var verkligen supergott. Recommend. Back. Så här, titta vad nice. Wow, very good. Very, very good. Very good. Nu kommer bussen. Kommer fram till Kukenhof. Så nu ska vi se alla tulpanodlingar. Så det ska bli väldigt spännande. Bussresan tog typ en timme. De sa 40 minuter. Men alltså det var ju väldigt mycket bilar. Ja. Vi har ju biljetter så att vi går före kön i alla fall. Så det är skönt. Hur mycket kostade biljetterna? 400 typ. Då är det bussresa och biljetter. Ja, och då får man gå före kön. Så det är väl kul. Så sen så går bussarna härifrån 13. Och sen varje halvtimme då. Ja, det är bara pensionärer och vi är. Alltså wow. Är det fint? Ja, det luktar så gott. Ja. Jag har jättemycket pollen på min här. Ser du? Ja. Kolla här. Det här är tips om ni ska gå till Amsterdam. Eller åka till Amsterdam. Åker ni till Kukenhof. Kukenhof. Vad ska jag nu?
upp på utsikten. Vi ska köra gungan här i Amsterdam. Det ska bli så kul och Olle är lite nervös. Där borta bor vi. Vart då? Ja, vad fint. Vad är det? Ska vi köra då? Ja, please. Ja, vi ska ta foton nu. Här är gungorna vi ska köra. Usch. Man blir lite nervös. Jag har ju sagt att nej, vi kör inga gungor. Men nu när jag såg dem, det är ingenting. Snart kör vi. Ja. Oh my god. Jag dör. Och det där var kul. Wow. Nu har vi tagit lite lunch efter vår swing ride. Askul ju. Det var kul, men jag var lite illa. Ja. Du såg inte så mycket. Nej, jag tog av mig glasen. Nu sitter vi på en bar ombytta. På en pub. Så här ser nu, titta. Där har du dina tics igen. Ja. Vad har vi beställt nu? Ostbitar. Wow. Titta vad gott. Vad var det? Fri från Irland. Och en annan ost som jag glömde bort. Och blåmögelost från Irland. Wow. Nu sitter vi på Sishu. Sishu. Och så beställer sushi. Ja. Lite allt möjligt här på vår lilla trip. Vi körde skärkbrick innan, så nu kör vi sushi. Sushi. Och sen blir det pannkaka. Ja. Jag beställde rullar med avokado och lax och kröna. Så jag beställde avokado, maki och sen så beställde jag avokadorullar. Mums. Wow. Vad har vi gjort nu? Jag har beställt en kreps med Nutella och jordgubbar. Alltså snälla. Oh my god. Oh yo. Yeah. Mm. Ja. Vart är du på väg till nu? Hem. Hem, vi är aströtta, alltså vi håller på dörr. Men alltså, klockan är ändå... Typ 9. Men vi har hunnit äta på 3 restauranger. Så det är ändå ganska starkt. Kolla, det här är våra fönster. Very good. Här slog ju Olle i huvudet. Han blev så ledsen. Våra grannar är inte här, tror jag. De asjobbiga grannarna. Så speciella. Olli, imorgon åker vi hem. Skojar på natt, tänkte jag. Så hemskt. Resan tar liksom slut imorgon. Det var så mysigt. Ja, supermysigt. Man har sett så mycket. Det här var liksom sista gången vi sover i det här hotellrummet. Underbara hotellrummet. Ja. Nu ljuger du faktiskt. Jag tycker hotellet i Antwerpen var bäst. Sen Paris och sen det här. Du då? Jag tyckte nog Skistar Lodge. Jag tror jag tyckte Antwerpen, Paris här också. Eller nej, det är mycket mysigare område här än Paris. Ja, vi bodde ganska utkanten i Paris. Men sen var det ändå, det var fina hotellrum i Paris. Ja, jag var nära tunnelbanan så gjorde det inte så mycket. Ja, men här är det liksom ingen... Ingenting. Va? Ingen yta i rummet. Nej, alltså det är 10 kvadratmeter och det hotellet i Antwerpen var 20 kvadratmeter, så det var liksom så här halva. Alltså vi får ju knappt plats med resväskan här. Men ja, godnatt nu så... Ska jag säga klockan 5 på mitt i? Wow, 5 går det. Och 5 timmar. Ja, nej.
Nej, 5,5. Det är typ 6. Wow. Hej då. Bye bye. Oh my god, sorry. Vad har hänt? Rösterna är borta. Nej, inte här. Vi kommer inte få med oss vårt bagage hem till Sverige igen. Så ja, det blir väl trevligt. Vi får hem våra bagage imorgon. Tror vi. Ja. Och jag har hela min necessär där i. Usch. Fy fan. Ja, ja.